Vi gör en stor satsning på fler vårdplatser. Det här är någonting som regeringen har lovat under en lång tid. Ni såg Göran Hägglund pressas om det här i SVT:s utfrågning för någon vecka sedan. Men det här har fortsatt att minska. Vi ligger alltså idag på pinsamt låga nivåer. Vi har färre antal vårdplatser per capita än länder som Etiopien, Turkmenistan och liknande. Och det är ju länder som man kanske inte förknippar med någon högre nivå av offentligt finansierad välfärd. Här krävs en satsning och vi satsar på ett investeringsstöd eller en stimulansbidrag för landstingen. Totalt 6 miljarder under den här mandatperioden för att kunna skapa varaktigt 2000 ytterligare vårdplatser. På samma sätt så ökar vi investeringsstödet för de som vill och kan bygga äldrebostäder. Både särskilda boenden och så kallade trygghetsboenden. Vi har sett en stadig minskning av det här. För 8 år sedan, innan den här regeringen tillträdde, så anklagade Fredrik Reinfeldt och de borgerliga socialdemokraterna för att ha minskat antalet platser i särskilda boenden med 13 500. Som av en slump så har det här minskat med ytterligare 13 500 just under den här borgerliga regeringen. Så att det är alltså nästan 30 000 platser färre. Samtidigt som antalet äldre över 80 år har fortsatt att öka. Så att här finns stora behov och därför så ökar vi det investeringsstöd som finns. Så att det också blir mer attraktivt att bygga den här typen av bostäder för äldre. Både särskilda boendeplatser och trygghetsboenden. Vi vill också sänka gränsen för vad som räknas som ett trygghetsboende från 70 år idag till 65 år istället. Därför att det finns ett behov också bland yngre äldre. Vi har satsningar för pensionärerna. Dels för de äldre som har det allra sämst ställt. Då vill vi höja garantipensionen med 10%. Det ger för en ogift garantipensionär 790 kronor i månaden brutto. Och för den som är gift så ger det 705 kronor. Det är en satsning på lite drygt 3 miljarder. Sen har vi också ett löfte som vi upprepar från förra valet. Nämligen att vi under den här mandatperioden som kommer ska se till att den så kallade pensionärsskatten avskaffas. Vi ska utjämna den skatteklyfta som finns mellan lön och pension.